Detaljen i bilden på Estelle, 12, skapar rubriker utomlands, hon gör samma sak. Nämen, prinsessan Estelle skapar rubriker och succé i utlandet. Det är inte bara hemma i Sverige som det kungliga proffset prinsessan Estelle skapar succé. Hon är ständigt en snackis även bland kungafans utomlands, och nu har det hänt igen. Estelle skapar rubriker i utländsk press, och det är en särskild detalj som sticker ut. Kronprinsessan Victorias modeknep, som rör Silvia. Vår kungafamilj är utan tvekan ett av Europas mest moderiktiga kungahus, där oerhört sällan drottning Silvia eller någon av prinsessorna står för en modemiss. Och de har sina knep. Kronprinsessan Victoria satsar på svenskt och återbruk, prinsessan Madeleine är lyxig och elegant, och prinsessan Sofia är alltid modern och trendsäker. Dessutom har just hållbarhet alltid varit en stor del av vår kungafamiljs modevanor, i flera generationer. Vi har till exempel sett Victoria bära Silvias gamla Nobelklänningar och mer vardagliga plagg som jackor och klänningar. Prinsessan Estelle skapar rubriker utomlands. Det här är något Victoria fortsatt med när det kommer till Estelle. Estelle har ofta på sig klänningar som vi såg på Victoria som liten, och har till och med fått ärva kläder från moster Madeleine. Det här väljer tyska galan nu att uppmärksamma, samtidigt som de lyfter samma trend i resten av Europas kungahus. Victoria verkar gilla det faktum att hon kan låna kläder av sin mamma. Så mycket, att hon gör samma sak med sin dotter Estelle, 12, skriver tidningen. Tidningen lyfter givetvis ett av de mest minnesvärda modeögonblicken från i fjol. Ja, alla minns vi när Estelle i samband med kungens tronjubileum förra sommaren dök upp vid Drottningholm med en grön tyllklänning. Kungafans kände igen den, och det uppdagades snabbt att detta var Victorias klänning, som sytts om. Victoria har haft på sig H&M-klänningen flera gånger, och sist vi såg den på henne var 2022. Det här var ju en av de första gångerna, om inte den första gången, vi sett Estelle bära ett av Victorias plagg hon haft i vuxen ålder.